Hej, hjärtligt välkomna till Lördagspuls. Idag sitter jag själv i studion och jag tycker att det är jättesvårt att bara sitta och prata med en kamera. Jag vill gärna att någon svarar när jag pratar. Så idag så kommer det att bli inte så mycket studiosnack. Och jag tänkte vi sätter igång direkt och hör vad ungdomsmottagningen har att berätta för oss. Varsågoda. Jag heter Mats och jag jobbar som kurator här på ungdomsmottagningen. Och jag heter Malin och jag jobbar som barnmorska på ungdomsmottagningen. Och jag heter Petra och jag är också barnmorska. Vi befinner oss utanför Falkenbergs ungdomsmottagning. Och vi finns ju i gamla tågstationen i väntrummet. Och i våning två där. Så det är ganska lätt att hitta till oss. Busstationen är det ju nu till tiden då. Jag tänker så här att vi vill hälsa dig välkommen till ungdomsmottagningen. Oavsett vilket kön du har eller hur du definierar dig. Oavsett vem du tycker om och blir kär i eller vill ha sex med. Oavsett var du kommer från i världen. Och oavsett vilken religion du har eller om du har någon funktionsvariation. Så tänker vi att alla är välkomna till oss. Och den här flaggan har vi lite som symbol för då, Pride-flaggan då. Att alla är välkomna till oss på ungdomsmottagningen. Ja, till oss kan man komma från att man fyller 13 år tills att man fyller 24. Och alla besök, oavsett vem man träffar, är gratis. Till oss barnmorskor så kan man komma för massa olika saker, men mycket av det vi gör handlar ju om till exempel kroppen, utveckling, pubertet, funderingar man har på kroppen. Vi kan göra undersökningar och man kan få information om olika saker. Vi pratar mycket om preventivmedel. Det kan vara så att man planerar att ha sex och vill ha ett bra skydd eller att man har haft sex och funderar på om man kanske behöver testa sig. Så man kan också göra graviditetstest och testa sig för könssjukdomar. Om man kommer till en kurator på ungdomsmottagningen så gör man ju det för att man vill prata om någonting. Man har något dilemma kanske någonting som skaver eller så, någonting man funderar på. Så att man kan komma med alla frågor till mig då som kurator eller även till barnmorskorna då. Liksom att vi samarbetar ju väldigt mycket då. Så att man kan komma till vem som helst och är det så att Peter eller Malin märker att ja, men här kanske du behöver hjälp att prata med om ditt boende, hur du har det och så kan de hänvisa till mig då. Eller komma in till mitt rum och presentera mig eller så. Men det viktiga är att ungdomsmottagningen är till för dig som ungdom då. Och att du får komma hit oavsett liksom om att föräldrarna inte vet om det, utan du får komma själv eller så. Men annars när man kommer till mig så kan det vara att man har problem med sömnen, man kan ha stress, oro, prestation, ångest och så. Man kan ha varit med om någonting, mobbing. Det är ganska vanligt att varit med om och det påverkar jättemycket så man blir väldigt rädd kanske i sociala situationer. Man kan ha varit utsatt för sexuella övergrepp eller annat som har varit tufft för en eller så. Eller det kan vara att man funderar på sin läggning, sitt kön. Man funderar på vem är jag i livet eller vad vill jag i livet liksom. Så alla frågor, små som stora, är du hjärtligt välkommen att komma hit med då? Man kan ju ringa telefon och då har vi ett sånt system så att man, det är inte någon som svarar i telefonen utan antingen knappar man in sitt telefonnummer och personnummer om man vill det och så ringer vi upp på en bestämd tid. Eller så talar man bara in ett meddelande och då ringer vi upp så fort vi kan. Man kan också använda 1177, deras e-tjänster. Och skicka in ett ärende, kontakta mig till exempel. Och sen har vi också en digital mottagning, en app helt enkelt, där man kan själv gå in och boka tid.
och får prata med ett videobesök med barnmorska eller kurator. Precis innanför ingången så ligger det munskydd. Och det gäller inom alla vårdinrättningar nu att man gärna ser att både vi som jobbar här och våra besökare har munskydd. Så det är bra. Sen just nu, det kan ju variera faktiskt, för saker och ting händer ju så snabbt inom pandemivärlden nu. Men vi har faktiskt låst mellan besöken. Så vill man ha hjälp så måste man kontakta oss på något sätt. Antingen genom 1177 eller ringa då. Så ordnar vi alltid det, men man får kontakta oss först. Jag tänker dig att kom och besök oss eller ring oss nu när det är coronatider. Skriv till oss eller ring till oss. Om du har någon fråga eller om du behöver hjälp med någonting som gäller kroppen, sex eller kön eller hur du mår eller så. Eller dina relationer. Så är vi här för dig och vill jättegärna träffa dig. Så jättevälkommen till oss. Tack så jättemycket. Det var ju jättespännande att lyssna på. Vi har även besökt BK Falkenberg som är brottningsklubben här i stan. Och vi blev inbjudna på en intervju där. Så varsågoda. Välkommen till Brottarklubben Falkenberg. Jag heter Sofia och jag är 24 år gammal. Ja, nu står vi alltså här då på Brottarklubben tillsammans med dig, Sofia. Ja. Tack så jättemycket för att vi fick komma. Tack själva. Vart ligger den här Brottarklubben någonstans? Vi är belägen ute på Hörting. Just det, vi gamla IP. Det stämmer. Mm. Vad har du för roll i föreningen här? Jag är själv aktiv brottare. Det har jag varit i 15 år. Och sen är jag även nybörjartränare för den lilla gruppen. Okej. Precis. Och hur kom det sig att du började med brottning? Det började väl med att jag kom hit med en kompis. Mm. När jag var 9-10 år gammal. Så började det därifrån. Okej, precis. Kul. Ja. Och du är alltså ungdomsledare då för nybörjargruppen. Precis. Jag funderar lite på, jag som inte vet så mycket om brottning, delas man in i åldersgrupper eller i någon slags avancering, kompetensnivå? Eller hur funkar det? Ja, men det är lite olika. Vi har ju en nybörjargrupp och sen har vi en fortsättningsgrupp. Och sen har vi någon grupp lite emellan där, beroende på vad vi tycker att de... vilken nivå de ligger på. Så här. Men ja, lite ålder också. Hur går en träning till? Det går till genom att vi värmer upp som vanligt, springer runt lite. Och sen så kör vi upp lite leder och så. Nacken väldigt viktigt. Och sen lite parövningar. Kör vi gå igenom lite teknik. Och sen så avslutar vi med matcher oftast. Jag tror att många liksom som tittar har ju säkert brottats liksom hemma liksom eller sådär. Men alltså, brottning som sport, vad är det liksom, vad finns det för regler och liksom, vad är brottning? Ja, brottning går ju då ut på att man ska få motståndaren på rygg. Men, vi står ju i den här ringen och den har ju olika färger. Precis. Är det bara för att det är snyggt eller finns det någon funktion? De har ju olika... vad ska man säga, men namn eller vad man ska säga. Den gula zonen är då aktiv zon, där man ska vara aktiv. Den röda zonen är då liksom, ja, men varningszon, det där man ska hålla sig inom. Liksom. Mm. Hamnar man ute på den blå så är det liksom paus, då får ni börja om på mitten igen. Okej. Okay. Precis. Okej. Okay. Ja. Ja. Har du några sådär idoler inom brottning? Jo, men absolut. Sofia Mattsson är ju en stor stjärna, så att säga. Henne ser jag upp till väldigt mycket. Jag har själv tränat mot henne. Oj. Och det är en utmaning, måste jag säga. Nej, men hon är ju en jättestor idol. För många andra och brottare också, tror jag, säkert.
Och för de som inte känner till henne, vem är hon? Hon är en OS-atlet. Hon har vunnit EM och, ja, och så har hon ett OS-brons med sen 2016. Mm-hmm. Så en stor stjärna. Kul. Ja. Jag funderar också lite på det här med min fördom är att det är många killar, att det är liksom en mansdominerad sport. Stämmer det? Jo, men det tycker jag absolut. Det kan man ju verkligen se ute på tävlingar och sånt. Det är ju mer manliga brottare än vad det är kvinnliga. Så det skulle jag kunna säga, ja, absolut. Av era ungdomar nu då i nybörjargruppen, hur ser fördelningen ut där? Och där är ju fler pojkar än flickor, absolut. Men så vi försöker ju liksom försöka få fler flickor hit. Mm. Och så. Jag undrar också så här, vad är det som är så roligt med brottning? Varför ska man börja med brottning? Det är en bra fråga. Anledningen till att jag började brottas var ju mest för att jag tycker det är roligt. Det är en allsidig sport. Man får ju liksom koordination, lite teknik och liksom rörlighet i kroppen och så får man kondition och styrka. Det är liksom främst det är vad jag ser som är kul. Och sen är det, tycker jag om, det är en individuell sport som jag tycker liksom, skulle det vara något fel så är det liksom, skyller jag på mig själv. Liksom. Jag kan inte skylla på någon annan som man kanske gör i, jag vet inte, fotboll eller något. Mm. Så det, ja, men det tycker jag, det är alltid en sport. Det är liksom anledningen till att ha. Och nu kommer du sitta massa tittare här hemma och bli supersugna på att börja med brottning. Ja, precis. Hur gör man då? Hur når man er? Ni når oss på vår Facebook-sidan, BK Falkenberg. Och sen har vi även Instagram. Det heter vi också, BK Falkenberg. Så där. Och vår hemsida, självklart. BK Falkenberg. Det är väl där vi befinner oss mest. Mm. Precis. Så, då kan så man det är bara liksom skicka ett, SM, eller ett meddelande så svarar någon. Mm. Precis. Jag har hört att det finns två olika stilar av brottning. Kan inte du berätta lite mer om det? Jo, men absolut. Vi har ju då grekisk-romersk. Det är ju främst killar som brottas det. Så då, och sen har vi även fristil. Vi har män också. Vi har män som även brottas fristil, men också kvinnor som främst gör det. Skillnaden är då att männen får, eller grekisk-romersk får man bara ta från midjan uppåt. Och sen fristil så får man ju ta i benen. Okej. Okay. Ja, precis. Så det är väl och, det som är. Och vad pysslar du med? Jag pysslar ju med fristil såklart. Nu så här under pandemitider, hur funkar det? Jag tänker brottning är ju verkligen så här närkontakt. Kan precis. Ni träna? Just nu har vi inte kunnat träna alls faktiskt. Vi har behövt avvakta lite med ungdomsträningarna fram till hösten. Sen seniorgruppen då, vi har fått vara ute, köra lite löpning och så. Mycket annat. Så det är, ligger lite lågt, så att säga. Ja. Mm. Och tävlingar och sådär är... Det är framflyttat till hösten. Så det är tråkigt. Då säger vi stort tack, ja. Sofia, för att vi fick komma och prata med dig. Ja, tack så jättemycket. Tack, tack. Ja, brottningen verkar vara en spännande sport. Nästa vecka så är det ju påsk. Och då passar det ganska bra att påskpyssla lite. Och då har jag faktiskt spelat in en liten film om olika påskpyssel och sådana grejer. Så varsågoda och titta på det. Hej och hjärtligt välkomna på besök i mitt lilla kök. Nu väntar ju påsken, det är ju årets första storhelg. Och vad passar inte bättre än att påskpyssla då och göra lite fint hemma. Det första som jag tänker att jag skulle visa er, det är hur man kan
spexa till det lite med äggen. Ofta så sitter man ju hemma och målar på äggen och sånt. Men det finns ju ett litet lättare system. Och det är att färga dem på spisen. Så det tänkte jag skulle visa er idag. Och det börjar vi med. För att kunna färga de här äggen så behöver vi saker som färgar av sig. Jag har till exempel rödbetsjuice. Jag har blåbär. Jag har gurkmeja. Och för att kunna göra lite mönster till det där så har vi både blad och gummiband. Tänk att vi ska starta med det. De har fram ett ägg till att börja med det här, tänker jag. Och det här ägget ska vi ha mönster av blad på. Och då gör man så här att man sätter bladet på. Och sen så ska man knyta en nylonstrumpa runt det här. Och det ska liksom hålla det här bladet på plats. Ja, och nu har jag ju påbörjat lite. Och innan vi fortsätter med nästa moment så tänker jag att vi sätter igång vatten på kokning. Och då kokar man upp 1 liter vatten. Så det går jag gör nu. Så, för att göra ett litet spejsat mönster på äggen så kan man ju ta vanliga gummiband som jag har här i burken. Och så ska vi försöka att sätta fast dem runt ägget utan att ägget går sönder. När vattnet börjar koka här så är det dags att färga vattnet. Det är ett bra tips, det är att ha i lite ättiksprit eller vinäger i vattnet, för då fäster färgen mycket bättre. Det räcker med en liten skvätt. I den första kastrullen så tänker jag att jag krossar blåbär. I nästa goa så tar vi spad från rödbetor. Och i den sista här så finns det gurkmeja som vi ska prova. Det tanken är väl att äggen ska bli gula av det. Vi får väl se. Tänk att vi ska föra ner äggen här i då. Då använder jag en sked. Så tänker jag att de ska få koka här i en stund. Ja, och i väntan då på att äggen ska bli klara där borta så kan vi köra ett litet snabbpyssel. Då tar man en helt vanlig penna och en piprensare. Då ska man snurra den runt pennan. Sen tar man av den från pennan. Då har det blivit en sån här liten god spiral av det här. Det är ju supersnyggt. Ja? Och nu kommer ni ju undra, varför lämnar du en sån tåt där uppe? Det blir ju inte alls snyggt. Jo, det blir det, för man ska kunna hänga den i någonting. Då gör man en liten uggla av den. Det heter ögla, för uggla är en fågel. Så du säger, då gör vi en ögla.
Ja, nu har vi gjort den här fina dekorationen och sånt. Då måste vi ha ett ris och sätta de här fina grejerna i. Och det har jag varit ute och plockat. Det har jag här. Jag tänker att jag ska stå ute det här riset för att ha det inne. Det kan komma sådana som är pollenallergiker och sånt. Och då är det inte så kul för dem att gå och snuva hela tiden. Så vi ställer den utomhus på trappan, tänker jag. Så, nu plockar jag påskris. Här har vi påskris. Så, då sätter man helt sonika ner det i glasburken. Titta vilken fin påskris. Men för att göra det ännu finare då så kan vi dekorera det. Det vanliga är ju fjädrar och det ska vi också ha i. Men vi börjar med de här fina som vi har, eller som vi har, som jag har gjort. Jag har gjort det. Då har man den där. Så. Det finns liksom inga no-no på påsk. Kör, bara kör. Det var fint. Och sen så har vi ju fjädrar här. Då väljer man ju såklart syntetfjädrar. Så inga fåglar har kommit till skada. Så, nu har ju äggen stått och kylt ner sig ett tag. Så nu tänker jag att vi ska kika lite på hur de blev. Vi börjar med det här som hade gummiband. Gummibanden lossnade, men det blir ganska fin färg ändå. Det här var ju inte helt lätt det här, men för att vara första gången så är jag ändå rätt nöjd. De fick ju färg. Och är det så att man är lite mer pysslare än vad jag är och lite mer noggrann, så kan man nog få det här riktigt, riktigt fint, tror jag. Jag gjorde ju en liten miss att jag inte torkade av äggen lite eller la dem på papper när de skulle stelna färgen. Men i stora hela så är jag rätt så nöjd. Tycker att ni kan försöka det här hemma och skicka gärna bilder på dem till mig sen. Så kanske jag visar upp dem. Nu har jag påskpysslat färdigt för den här gången. Hoppas att det var lite tips som ni kan ta med er. Ni får ha en glad påsk. Ja, det var allt som jag hade att bjuda på den här veckan. Nästa gång hoppas vi på att vi sitter två här i studion så att det kan bli lite spännande samtal runt klippen också. Tack så jättemycket för att ni har tittat och så ses vi nästa vecka. Och Frida brukar alltid påminna er om att hålla avstånd. Så det gör jag också nu. Håll avstånd, tvätta händerna. Hej då!